I köket. I köket. I köket. I köket. Har du ett nytt kök? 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 Vad vill du laga för mat idag? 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 Lagar du mat på elektrisk spis eller på gasspis? Lagar du mat på elektrisk spis eller på gasspis? Lagar du mat på elektrisk spis eller på gasspis? Lagar du mat på elektrisk spis eller på gasspis? Ska jag skära löken? Ska jag skära löken? Ska jag skära löken? Ska jag skära löken? Ska jag skala potatisen? Ska jag skala potatisen? Ska jag skala potatisen? Ska jag skala potatisen? Ska jag skölja salladen? Ska jag skölja salladen? Ska jag skölja salladen? Ska jag skölja salladen? Var är glasen? Var är glasen? Var är glasen? Var är glasen? Var är porslinet? Var är porslinet? Var är porslinet? Var är porslinet? Var är besticken? Var är besticken? Var är besticken? Var är besticken? Har du en konservöppnare? Har du en konservöppnare? Har du en konservöppnare? Har du en konservöppnare? Har du en flasköppnare? Har du en flasköppnare? Har du en flasköppnare? Har du en flasköppnare? Har du en korkskruv? Har du en korkskruv? Har du en korkskruv? Har du en korkskruv? Kokar du soppan i den här kastrullen? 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 Steker du fisken i den här stekpannan? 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 Grillar du grönsakerna på den här grillen? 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 Jag dukar bordet. Jag dukar bordet. Jag dukar bordet. Jag dukar bordet. Här är knivarna, gafflarna och skedarna. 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 Här är glasen, tallrikarna och servetterna. Här är glasen, tallrikarna och servetterna. Här är glasen, tallrikarna
och servetterna. Här är glasen, tallrikarna och servetterna.